Hej, jag sitter här med Dr. Mattias Lundbäck, hälsoekonom och ledamoten för Kommissionen för skattenytta och Leif Östlund, grundare och ordförande för Kommissionen för skattenytta. Mattias, du har författat en rapport om äldreomsorg som heter Kvalitet till varje pris och vad politikerna vet om produktiviteten i äldreomsorgen. Vilken är den viktigaste slutsats i den rapporten? Ja, till att börja med så är skillnaderna i hur mycket äldreomsorg man får för en skattekrona. Skillnaden mellan olika kommuner är väldigt stor. Och det är väl utgångspunkten för analysen. Och sen har vi tittat på om de här skillnaderna, kan man förklara det i att kommunerna har högre kvalitet, högre eller lägre kvalitet än andra kommuner. Och det verkar inte som att så är fallet, utan det finns stora skillnader i hur mycket äldreomsorg man får ut för varje skattekrona mellan de svenska kommunerna. Det är så. Och politikerna har inte riktigt koll på effektiviteten och produktiviteten? Nej, vi har med hjälp av Demoskop frågat aktiva politiker i kommunerna hur de ser på effektivitet och kvalitet. Och vi kan konstatera att när det gäller effektiviteten så finns det väldigt lite samband mellan vad politikerna tror och de faktiska data. Mm. Leif, varför tycker du att just äldreomsorg är viktigt att belysa för Kommissionen för skattenytta? Ja, det är ju väldigt, väldigt viktigt. Om vi tittar de här kommande 10 åren så har vi en enorm ökning utav antalet människor i 80 plus. Jag kommer inte riktigt ihåg här procentuellt, men det är väl 40-50% ökning. Mm. Och i övriga ålderskategorier har vi ingen ökning alls. Nej. Så att det kommer naturligtvis bli en mycket stor belastning på kommunens ekonomi. Och framförallt att hitta människor som vill gå in i vården och hjälpa människor 80 plus då. Mm. För att de ska få ett drägligt liv. En dräglig avslutning av sitt liv. Så det är en otroligt stor utmaning. Ja. Och därför är det så viktigt att titta in i det här. Hur ser det ut idag? Mm. Och försöka förstå den biten för att sedan ta nästa steg. Hur riggar vi upp för det som nu kommer, anstormningen utav pensionärer 80-plussare? Allt färre ska försörja allt fler äldre. Kan dina erfarenheter från näringslivet, är det verkligen överförbart på hur vi hanterar våra gamla och äldre? Jag tror att det finns en del man kan ta från näringslivet. Och det är ju att jobba med system, flöden, systematiken och framförallt att mäta. Mäta hur mycket man lägger ner i form av tid på olika saker. Och också mäta nöjdheten hos de som får den här omsorgen. Men även deras anhöriga. Det är väldigt viktigt. Och vi mäter för lite, som jag finner det. Vi mäter för lite, säger Leif. Vad kan vi mer göra för att öka produktiviteten och skattenyttan i äldreomsorgen? Jag tror det ligger mycket i det att man måste veta vad man gör. Och det finns ju olika saker som man, områden man kan titta på. Man kan till exempel titta på hur man reser mellan olika vårdtagare, hur man hanterar administrativa system, hur hanterar man nycklar och den typen av saker inom äldreomsorgen. Och sen när det gäller då den andra stora delen då, man brukar ju tala om äldreomsorg i eget boende och äldreomsorg i särskilt boende. Mm. Särskilda boendet, ja det handlar ju om hur stora ska de särskilda boendena vara till exempel. Vad är den bästa storleken kvalitetsmässigt och effektivitetsmässigt? Mm. Så att det finns väldigt mycket som man kan titta på. Så att
Och sen framför allt så handlar det ju om ny teknik, informationsteknik, men också annan teknik. Och det här är ju en sektor, det kommer ju att förändras. Det måste ju förändras. Mm. Man kan ju inte vara kvar vid och göra som man alltid har gjort, så att säga. Nej. Får jag koppla på det här? Absolut. Jag tror att Mattias är inne på något som är väldigt viktigt här. Det är användandet av informationstekniken. Mm. Och den är väldigt dåligt använd idag. Mm. För jag har varit involverad i det här, så jag vet vad jag pratar om. Man kan ju lägga in i särskilda boenden rörelsesensorer. Man kan lägga in i sängarna som man väger hela tiden. Mm. Därför att ett av de stora problemen är viktförluster hos äldre. Och så vidare. Så man får data och det kan gå in i en central. Och så behöver man bara skanna av det här. Och så kan man se om någon ligger på golvet. Mm. Och har prövat stiga upp. Och då kan man direkt gå in och ta hand om vederbörande. Sen har du alla andra mätdata som man kan lägga in här. Mm. Blodtryck, blodvärden och så vidare. Och vi måste börja använda oss av den tekniken. Mm. För vi kommer inte att ha tillräckligt många människor. Nej. Som vi har idag som gör de där mätningarna manuellt. Mm. Helt klart, det finns många möjligheter till tekniken. Är det offentliga för dåliga på att använda den här nya tekniken inom den kommunala äldreomsorgen? Kan det privata näringslivet ligga på där och snabba på den här processen? Ja. Det, generellt i offentlig sektor är det ju... Jag skulle inte säga att, det är att man är dåliga på att pröva nya saker. Mm. Det man är dåliga på det är att sprida saker och ting som fungerar bra till andra. Det är där som problemet uppstår. Det finns jättemycket experiment som pågår i kommuner och så. Men ofta så stannar liksom de bra exemplen. De blir ett bra exempel i en kommun eller på kommuner. Och spridningen sker inte tillräckligt snabbt helt enkelt. Och då är vi tillbaka till det som Leif sa. Mät, mät, mät. Ja, man måste göra det därför att... Om man mäter så blir någonting gjort. Mm. Och då kan man inte säga ja, men det var en olycka. Det här hände, det har bara hänt en enda gång. Mm. Det händer inte mer. Mm. Och då får man bort hela den bortförklarande sidan som vi människor har. Just det. Och det är det starkaste med att man mäter. Ja, så här är verkligheten. Vi behöver inte prata om det längre, så är verkligheten. Vad gör vi? Varför har det blivit så här? Och vad gör vi? Hela den här rapporten som Mattias har författat går att läsa på Skattenyttans hemsida. Och där kan man även hitta seminariet där rapporten lanserades. Stort tack för att ni tog er tid att diskutera det här. Mm. Tack. Tack du.